I over 30 år har han jobbet på fjellet for å sikre at du og jeg får støvler som sitter riktig og som gir en flott skifølelse. Og her blir sikkerheten satt i høysetet. Støvlen er jo den viktigste utstyrsdelen. Det er jo der du har komforten og åker rundt i påsken nå til eksempel og har vondt i føttene. Det døder skiopplevelsen. Så den er jo den viktigste delen. Ser man at folk begynner å bli nøyere i forhold til tilpassning av skoene også? Ja, vi ser ju, vi får ju kunder från hela Norge idag hit till skibua. Det ligger ju i att vi kan fage och vi ger oss inte förrän stöven sitter gott på foten till kunden. Men hvis man går lite och ser på bindningar, hur farlig är det egentligen att slurve i förhåll till bindningar och vikt och så vidare? Bindningarna, det är ju säkerhetsdelen på utstyret och det är klart stövel och bindning spelar ju gott på lag. Har du dåliga sålar och annat så kan det påverka utlösningsvärdena. Trender, hvordan er det med de i år? Är det det traditionella eller börjar man att se lite annorledes på ting? På stövelsidan har det ju hänt mycket då pratar man just det här att en stövel kan man tillpassa till fot väldigt gott. Vad det gäller ski så är ju trenden fortsatt ganska breda ski. All mountain ski och för oss så har vi ju väldigt mycket goda ordentliga carving ski också då. Smöretips, har du något ordentligt nu ska jag verkligen stå på i backen, ett gott smöretips här nu? Ja, speciellt nu på påskan när det är lite varmt och så då att ha gott preppa ski, det är ju en förutsättning för att få skiupplevelsen. Det är ju 70% av egenskaperna i ski då. Så gott slipta kanter, gärna lite mjukare smöring så får jag ju lättare glidegenskaper och framförallt så är det lättare att dreja skia. Och det tänker inte så många på. Hur ofta bör man egentligen preppa slalomski? Ja, jag preppar mina efter varje gång jag är ut då, för att jag ställer de kraven. Men man ser ju när sålar blir lite kritvitt, då är det höjd tid att få smöring på dem till exempel. När stålkanten blir inte att bli lite slöa, då ska de skärpas upp igen.